det är ju så att de har absolut ingenting att förlora om de går in. De har en vinst med sig. De är rädda om det. Och de kommer kämpa otroligt så länge de är med i matchen. Så jag tror för oss, för Sverige, så gäller det liksom att få fart på det från början. Så att de får jaga. För vi är ett bättre lag. Vi är bättre i varje position i princip. Men det gäller också att få ut det i matchen. Pia var inne på att hon gärna vill slippa närkampsspelet så mycket som möjligt. Är det precis samma? Ja, slippa det gör man inte. Men spelar man snabbt nog så får de ju svårt att hinna in. Fysiskt väldigt starkt lag. Danilova visade mot Italien att hon har väldiga spetsegenskaper. Varför är hon så bra? Tittar man på målen hon gör, så är mål på massa olika sätt. I förrgår sätter hon ett distansskott, en bra vändning och bra skott. Hon är bra på huvudet, hon är hyfsat bra i djupled. I mål med vänster och höger fot. Framförallt så är hon ju hänsynslös mot sig själv när hon kommer in i straffområdet. Så det är en sniper. Hon har ju vunnit 2 skytteligor liksom i U19. Även det kan ganska länge sedan då, varit skador emellan, så egenskaperna har hon kvar. Vad tror hon betyder liksom för rutinen och självförtroendet i laget som har varit med sedan 2020? Jag tror framförallt att skickligheten betyder väldigt mycket. De har ju tagit bort flera av stjärnorna som också haft Terikova och Todora målvakter som har haft jättehög status. Men hennes egenskap och hennes skicklighet betyder enormt mycket.